Oj, klockan är bara 7. Ish. Jag kan sova mer. Oj. Oj, klockan är 9. Jag måste gå upp. God morgon. Jag går till badrummet. Jag ska borsta tänderna. Jag ska duscha och gå på toaletten. Jag ska klä på mig. Jag ska ha de här svarta byxorna på mig. Vilken tröja ska jag ha? Ska jag ha den här ulltröjan? Eller ska jag ha den här koftan? Jag bestämde mig för ulltröjan. Nu är jag påklädd. Jag ska förbereda min frukost. Det här är en fralla. Jag skär frallan. Jag tar en kniv och smör. Jag brer smöret. Ost. Jag tar en skiva ost. Jag lägger den på frallan. En tomat. Jag skär tomaten. Jag lägger 2 skivor på min smörgås. Nu är min smörgås klar. Men var är min yoghurt? Är den här? Oj, vilken röra! Jag kan inte hitta min yoghurt. Det här är inte den. Oj, oj, oj. Den finns inte i skåpet. Var är den? Ah, kylskåpet. Den är kanske i kylskåpet. Ja, här är den. Nu tar jag en skål. Jag öppnar locket. Jag häller yoghurten i skålen. Jag ska också dricka te. Jag tar en kopp. Jag tar en tepåse och lägger den i koppen. Jag häller det kokande vattnet i koppen. Nu får det stå några minuter innan det är klart. Smaklig måltid! Jag sätter på mig min kappa. Jag sätter på mig skorna. Jag knyter skorna. Jag går till jobbet.